Inside Studio med cirka 72 timmar kvar till seriepremiären i herrarnas Division 3 Dalarna i Gästrikland. Välkommen till studion, Melvin Eng. Tack så mycket. Hur mycket har du längtat efter det här? Otroligt mycket. Jag sa det förra året också, vill jag minnas, att det var en lång sommar och det ska bli otroligt kul att äntligen dra igång på riktigt. Ja, för ungefär ett år sedan så mötte ni Ludvika i premiären. Nu är Ludvika hemma. Men den stora frågan som alla känner till egentligen, igår släpptes ju restriktionerna. Så vi räknar ju med rejält med publik på söndag. Hur känns det? Det ska bli otroligt kul. Vi får hoppas att folket hittar hit och att de fyller hallen, för det ska bli otroligt kul när de får komma. Hur mycket påverkar publiken, skulle du säga? Nu har du spelat ett par matcher där det inte har varit så mycket publik. Det blir ju svårt att tagga igång själv när det inte finns någon att spela för liksom, och när det är helt tyst i hallen. Så att kommer det folk och de låter, då får man väldigt mycket gratis. Ja. Vad väntar du själv av matchen på söndag? Nej, men det ska bli en tight match framförallt. Det är två topplag verkar det som, så att en tight match med förhoppningsvis mycket, mycket mål. Ja, och vad tror du om resultatet då? Ja, vi drar väl det längsta strået och vinner med 9-6. 9-6. Det ser vi fram emot och önskar stort lycka till på söndag. Tack så mycket. Ja, vi fortsätter premiärstudion med nästa gäst, Oskar Svedlund. Där, kom hit. Tack så mycket. Frågan till Melvin det var, hur känns det? Det är knappt 72 timmar till seriepremiären. Ja, men det känns bra. Jag har laddat upp bra som Niklas skrev att vi skulle göra, så det känns ja, bra. Härligt. Ludvika borta förra året i premiären och nu är Ludvika hemma. Vad blir skillnaden med borta hemma? Nej, jag vet inte. Det kändes rätt bra borta förra året också. Vi hade kört en lång försäsong. Sen kändes det att alla var med. Det var ingen som var skadad förutom Linus, tror jag. Sen blev ju Melke skadad såklart. Men det känns bra. Det känns dock som att vi är mer förberedda nu i år än vad vi var förra året. Ja, och på söndag när bollen tekas igång, då kan man ju nästan säga att vi har en sjunde spelare i hallen. Publiken är tillbaka. Ja, hur känns det? Precis, det känns otroligt bra. De har vi saknat länge, så det ska bli riktigt kul att spela framför publiken. Ja, hur mycket betyder publiken, skulle du säga? Jättemycket, skulle jag säga. Det är mycket bättre känsla att spela framför publiken utan. Så det är riktigt skönt. Ja, det brukar ju kunna vara rätt så bra drag här i hallen när ni spelar, så att vi hoppas på det. Ja. Sista frågan, hur går det på söndag? Vi vinner såklart. Jag skulle kunna tippa på 10-4 kanske. 10-4, det tar vi gärna alla dagar i veckan. Yes. Tack så mycket, Oskar, och lycka till tack på söndag. Tack. Ja, inför premiären, studion fortsätter med tränare Niklas Illensjö. Välkommen till studion. Ja, tack. Äntligen säger jag, vad säger du? Nej, det är precis så. Det är snart 72 timmar kvar till match, cirka. Ja, är det... Ja... Det är risk för lite övertagning kanske. Ja, jag har pratat med några av killarna här nu, Melvin, Oskar. Igår så släpptes ju restriktionerna, publik åter tillåter. Ja. Jag förväntar mig bra tryck här inne på söndag, vad tror du? Ja, nej men precis, vi har ju promotat matchen hårt nu och jag tänker mig att känslan är ju att folk nästan längtar till premiären lika mycket som jag gör. Och jag... Förutom att liksom rå hem 3 poäng mot Ludvika så ser jag fram emot att kliva in på planen sista när det är 1 minut kvar till matchstart. Det kommer bli magiskt. Ja, jag har frågat killarna, så jag frågar dig också. Vad tror du, vad betyder publiken? Ja, men alltså, även fast det här inte är liksom elit toppnivå, så är det en otrolig skillnad att spela en seniormatch när det är liksom 100-200 personer på läktaren. Publik som sagt var på söndag. Vi förväntar oss ju naturligtvis lite så kallad pang-pang innebandy. Och vilka är det då som ska bjuda upp här nu då och showa för publiken? Man vill ju ha en helhetsupplevelse. Ja, nej men så är det. Och då tänker jag att det finns en gottepåse här. Vi börjar med Kung Melker. För han gör ju nu debut eller comeback efter att ha fått knät skadat mot Ludvika för ett år sedan. Så det ska bli ju fantastiskt kul att se Melker igång igen. Och Melker är ju en komplett innebandyspelare. Så att han kan bjuda på alla smaker i godispåsen. Sen tänker jag ju att man ska titta på Solander då. Som ju gjorde 100 poäng mot Ludvika. Framförallt sista minuten mot dem förra året. Han är ju en sjuk avslutare. Sen tänker jag att
titta i vår andra formation så har du Johan Söregård. Enormt kompetent back, men också offensiv. Så det ska bli roligt att se vad han kan göra nu när det är riktigt, riktigt skarpt läge. Och sen den sista som är väl den som är mest trollkarig av dem alla, och det är väl i så fall Oskar, som jag tror kommer att göra lite speciella finter, men trolla upp Ludvika spelare upp på läktaren med publiken. Okej, och sist då, hur går det på söndag? Jag tror att vi gör en riktigt, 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 riktigt bra prestation, typ som vi gjorde mot Gagnef. Skillnaden mot Gagnef är ju att nu kryddar vi också på med 5-6 kvalitetsspelare. Så jag tror att vi vinner med 11-5. 11-5, det låter som pang, boom, swish på söndag. Så att, 3 poäng in på kontot. 3 poäng på kontot och se till att ta det till hallen. Missa inte det här. Nej, det går inte att missa. 17.15, söndag, då kör vi. Ute på plan här med kaptenen tillbaka, Melker, välkommen. Tack så mycket. Hur känns det här? Det var ett år sedan ungefär på bortaplan mot Ludvika. Vad gjorde du? 7 minuter? Ja, det var väl något sånt. Ja, ja, det känns väl lite sådär. Det känns att man inte är riktigt 100 än. Det börjar väl närma sig i alla fall. Ja. Tränare Niklas, han sa att kungen är tillbaka. Vad säger du själv? Ja, det är väl smickrande ord. Jag är ödmjuk och säger att det är laget som ska göra det. Vad tror vi då om matchen på söndag? Vad kan vi förvänta oss? Ja, det brukar väl alltid vara tuffa matcher mot Ludvika. De är ju ett bra lag och brukar alltid vara uppe i toppen och slåss. Så det blir nog en jämn match skulle jag tippa på. Ja. Just nu är det ganska tomt på läktarna här. Vi förväntar oss att det blir lite drag här på söndag. Vad skulle du säga om att det betyder med lite publik på söndag? Ja, men det skulle ju vara extremt kul nu efter ett sånt här år att få in lite publik och så till matchen. Ja, laget, det är ju så vitt jag vet så är det ju Linus som fortfarande saknas. Men annars är alla hela och friska som det ser ut. Ja, som jag har fattat det så ska väl alla vara med och köra. Ja, sist men inte minst då, hur går det på söndag? Ja, vi vinner med 7-5. 7-5, tajt och bra. Ja. Säger vi stort lycka till på söndag. Tack så mycket. Tack. Ja, då är vi här med Mackan i sista träningen inför premiären på söndag. Hur känns det? Jo, men det känns bra. Man är väldigt laddad nu för att köra igång. Det här man väntar på väldigt länge, så det ska bli skönt att få spela match igen. Ja, det förstår jag. Tittar vi upp på läktaren här nu så är det inte så många, men på söndag förväntar vi oss lite publik. Vad kan det betyda, tror du? Ja, det är alltid mycket roligare att spela med publik på läktaren. Det blir ju en helt annan stämning och man kan tagga igång på annat sätt. Så det är som jag verkligen fram emot att få spela med publik. För det, ja, det är få förunnat. Det är ja, kul. Och det var ju Ludvika borta förra året i premiären. Nu blir Ludvika hemma. Känns lite extra skönt, kan tänka mig då, med publiken i ryggen. Ja, det var verkligen en agelbitare förra året mot Ludvika. Så att vi hoppas på lite liknande spänning den här gången. Då, fast jag gärna lite bekvämare seger kanske. Ja, vad tror du? Vad blir resultatet på söndag? Jag tror det blir jämn match faktiskt. Jag tror vi får kriga i 60 minuter. Men ska tippa kanske vi vinner med 8-5 kanske. 8-5? Ja. Då säger vi stort lycka till och ha en fortsatt bra sista träning. Yes, tack så mycket. Ja, på söndag som sagt var, då är det premiär. Och inför en premiär så vill man slipa på alla detaljer. Och en som gör det på ett fantastiskt sätt i bakgrunden, syns aldrig i rutan, det är ju materialare Gunnar. Han ser till att det inte är något handbollsklister på golvet, att målvakterna kan glida ordentligt och göra sina härliga räddningar. Vi har flera fantastiska ledare som man inte ser så mycket, men idag lyfter vi fram Gunnar lite extra. För utan honom så hade målvakterna haft det betydligt tuffare. Han håller på och hjälper, förbereder Robin här nu för att få en så bra sista träning som möjligt. Han gör ett fantastiskt jobb helt enkelt i det tysta. Det är minst lika viktigt som alla våra spelare. Loket Studio inför premiären med en, får vi säga, riktigt loketligen Mattias Ernskål. Välkommen till studion. Ja, men tack, tack. Du har ju faktiskt varit med och grundat den här föreningen. Du kanske till och med är grundaren av föreningen, är det så? Jo, men så är det. Jag var delaktig i alla fall. Ja. 2011. Ja, precis. Jag tänkte säga det. 10 år nu. Och då känns det ju nästan lite extra härligt. Seriepremiär på söndag och publiken tillbaka. Vad tror du det kommer betyda? Nej, men det är ju fantastiskt roligt att få spela innebandy inför publik och spela riktiga seriematcher efter ett större gäng träningsmatcher. Ja, och det brukar ju
synd att säga, jag vill säga, vi spelade två hemmamatcher tror jag förra året bara, eller var det en till och med bara. Så att, men generellt sett så brukar det vara lite dragning i loket, spela på läktaren. Tror du att vi kan förvänta oss det på söndag? Hittar publiken tillbaka till Kopparhallen? Ja, jag hoppas verkligen att det blir fullt på läktaren, och matcherna mot Ludvika brukar vara ganska mycket publik. Det brukar komma lite borta supporters också. Så. Ja, förra året då stod du på bänken i premiären på bortaplan mot Ludvika. Det var en tight historia som ni lyckades vinna. Vad kan vi förvänta oss av matchen på söndag tror du? Ja, men jag tror att det blir någonting liknande. Det är nog två lag som är liksom ganska strategiska i sitt sätt att spela och har en tydlig matchplan. Så att, ja, det blir kul att se. Vi var lite bättre då, men ja, det blir nog jämnt på söndag. Ja, och nu när vi får publiken tillbaka då, vilken eller vilka spelare tycker du att man ska hålla extra mycket öga på här nu på i premiären? Nej, men på träning så är det väl våran femma med Melker som har stuckit ut lite grann med Melker, Noel, Solander, Perk och Larsson. Ja. Det är långt man stuckit ut lite. Ja. Noel han saknas på träningen idag, men tror du att det är någon fara eller spelar han på söndag? Nej, jag är ganska säker på att han spelar på söndag. Det ska nog till något större om han inte är med. Okej, och slutgiltigt då. Vad får vi för resultat på söndag? Nej, men jag tror att vi vinner med 7-4. Den sista i tom. Ja, härligt. Då säger vi stort lycka till på söndag och ha en fortsatt bra träning. Ja, men tack.